Okej, en linje genom punkterna P, 0 och 2 och punkten Q. A och 0 är parallell med linjen y är lika med 2x plus 1 bestämtalet a. Som ni ser här, koder är 2. Så k är förändring i y dividerat med förändring i x. Men ni vet redan vad är k. Så det här är, eller som ni har lärt er, y2 minus y1 dividerat med x2 minus x1. Men ni vet redan vad är k. Så skriver jag här 2 är k. De ska vara samma k-värde. Om jag börjar med p då, så har jag 2 minus 0 dividerat med 0 minus a. Då har jag 2 är lika med 2 minus, är dividerat med negativ a. Så multiplicerar jag med negativ a, så har jag negativ 2a är lika med 2. Den här blir 1. Sen dividerar jag med negativ 2. A måste vara negativ 1. Så. A måste vara negativ 1.